andetag, hitta ljuset du har. Se hur blomsterbladen genom luften de far. Låt ett stjärnskott flyga genom natten klar. Blunda nu. Leona, du blandade precis månjoner med stjärngröna. Mm-hmm, ja, och det är jättegott. Mm, du borde verkligen testa. Nej, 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 nej. Jag har ett system. Allt är uppdelat för att ge optimalt med näring. En vitamin i taget. Ja, lycka till med det. Nu måste jag till lektionen. Då så, Star Darlings. Som önskeuppfyllare är det viktigt att ni förstår hur er önskare känner sig. Så idag vill jag att ni kommer i kontakt med era egna känslor, och därför ska vi ha en konstlektion. Ni ska måla en bild av de här objekten och förklara hur de får er att känna er. Hmm. Superhimmelskt! Nu kör vi! Lysapelsen, kokosmåne, en flaska månkryp, en badanka. Briljant! Himmel! Du kan ta varenda fans, men jag ska ingenstans, bara upp. Jag ska bara upp. Okej, Star Darlings, tiden är slut. Lägg ner penslarna. Leona. Nu ska vi se vad ni har målat. Fascinerande flickor. Ni har uppenbarligen hört mina instruktioner på olika sätt. Leona, du får en lysande stjärna. Va? Oh, tack, Lady Stella! Och Vega, du får en blank stjärna. Va? En blank stjärna? Men jag får aldrig blanka stjärnor. Aldrig! Mina stjärnor lyser alltid. Jag pratar gärna vidare om det här sen, Vega. Men nu måste jag gå och titta på de andra flickornas konst. En blank stjärna. Men jag målade av sakerna precis som de såg ut. Och du målade en massa mosiga färgklickar. Och du fick en lysande stjärna för det. Vega, jag fick en lysande stjärna för att jag följde Lady Stellas instruktioner. Vad menar du? Hon bad oss inte måla av hur objekten såg ut. Hon bad oss måla hur de fick oss att känna oss. Och jag antar att de fick mig att känna mig som en mosig färgklick. Lite som din mat ser ut nu. Nej, jag måste ha ihop min mat. Ser det utsökt ut? Mm, smakar utsökt också. Mm. Vad gjorde du nu? Jag skickade den sappbilden till Lady Stella. Stjärneleven kanske har tagit sig tid att lära sig läxan. Men hon lyser äntligen! Helt klart!